Hej alla glada människor på tuben och överallt. Fredag kväll klockan 21.43. Här sitter min lilla docka, den blivande vice-sheriffen. Hon låg på skrivan där nu. Jag hade min t-shirt liggande där förut där hon befinner sig nu. Hon luktar efter den och undrar var den tog vägen. Men jag ska visa lite bilder på dem, den stunden när hon låg där. För då den tyckte hon väldigt mycket om tydligen. Hon ville bli vice-sheriff, sa hon. Och så sa det att henne det att men det kan ju inte bara bli så. Det är någonting man måste utbilda sig till. För pappa är ju sheriff och du måste ha pistol och det går inte bara med vassa klor. Utan, och där har vi den andra klumpen där nere, ja. Nu hoppar hon ner här och passerar hon snabbt så på hand där. Där är han, lille gubben och lille och lille. Men nu ska vi se här mina vänner. Nu ska jag visa er bilderna på Frida då. Tar en bild i taget där. Så. Har ni ser kanske? Ja det gör det va? Där är hon när hon ligger på t-shirten där. Och här kommer en annan bild upp och kanske vrida kameran lite grann eller ändra kameran lite grann. Nu ska vi se här. Zooma ut om inte annat. Ja. Mm. Det här är på datorn av de här bilderna jag tar nu. Och där ser ni hon ligger där och kromar sig. Och där brider hon sig och håller på att åma sig för att hon vill visa att hon vill bli vice-sheriff naturligtvis va. Och det är klart att då får man lägga in en stöt om man säger va. Och här kommer nästa där. Där ligger hon och gillar sig också. Titta vad hon gillar den. Och där pappa titta kan jag inte få bli vice-sheriff då. Och då smälter mitt hjärta och det har vi lilla Freja. Och nu återgår du till mig då. Nu glömde jag ju min lilla cowboyhatt där. Men vi skiter i den hatten nu. Vi skiter i det. Jag är i hatten ändå. Kul att se mig normal i huvudet. Ja, normal i huvudet. Jag har väl aldrig varit. Men jag menar ändå. Så var det. Och hon var så rolig, Frida. Hon låg där och lagt t-shirten där. Efter förra inspelningen. Och den var ju nytvättad. Som jag sa då va? Och hon såg den och var här och gick här och spatserade. De får ju röra sig överallt vad de vill va? Det är inga problem. Jag har inga skrupler med det. Och i alla fall då så la hon sig där och åma sig då, och så sa hon, pappa kan inte jag få bli vice-sheriff? Nej så jo det kan du bli så ja, men du måste ju gå utbildning hos pappa då va? Du måste ju gå hos sheriffen bli utbildad då va? Och så måste du ha pistol. Men det kan du inte bära för du har ju klona. Men du kan kloa. Ja. Okej. Okay. Vi kommer överens om det här då va. Så att hon är nu är hon utbildad vice-sheriff. Frida heter hon. Ja ni såg henne på bilderna där. Så att nu är den biten klar. Så nu har jag både, jag är sheriff och har vice-sheriff. Och så har jag en andra sheriff också. Felix. En bastant kille, väldigt stor och tung kille, väger 8 kilo tror jag. Det är mycket från en katt och det är inte hans fel, det är mitt fel för jag har götten och han älskar ju mat, han är ju matglad så in i helvete. Så att, men det är som det är. Fan, jag har glömt att kamma mina på den här sändningen också, det är ju inte klokt egentligen, oansvarigt egentligen, skulle du sminka dig och... Nej då, skojar bara. Jag är inte statist längre. Jag måste berätta en sak. Alltså jag på det första var jag ute med Freja ikväll. Det var ganska kallt faktiskt ute och hjälper Matte på homoret så det är jättebra. Och hennes son då har ju så jobbat som undersköterska ja, på ja, han går på äldreboende och så vidare. Han har tagit den här sprutan häromdagen och idag var han hemma på jobbet. Han skulle jobba till helgen men han mår inte bra till den här sprutan. Och därför jag är jävligt skeptisk själv i alla fall. Men jag skrev till honom i alla fall att krya på dig och så vidare och sköt om dig. Och jag tar Freja. Du behöver inte oroa dig för Freja. Jag sköter henne.
Och det har jag sagt till hans mamma också här nere då, att jag fixar för dig. Alltså jag går så länge jag orkar och kan gå. Och kan gå ur sängen, så kommer jag gå med Freja, absolut. Jag älskar Freja, jag älskar henne och jag älskar att komma ut också. Så att det är inga problem. Och kan jag underlätta det för andra så gör jag det gärna. Men det var det. Sen jag var ute då, så har ju Talang börjat då. Jag gick ut 8 efter rapport då. Så gick jag ut jag plöjer då, ja. Så kom jag hem och så fick jag se en del av Talang då. Och den sista artisten, eller den sista talangansökan, eller vad ska jag säga, som uppträdde. Det var en ganska kraftig kvinna, väldigt snygg kvinna, Parant. Hon berättade att hon jobbade som sjuksköterska eller undersköterska, det låter jag osagt. Det var i alla fall inom sjukvården. Hon hade börjat tydligen och var färdigutbildad nu i januari och kastas in i det här då. Som hon sa, hon blev märkligt rörd när hon berättade om det. Och jag med. Jag blev också väldigt rörd. Jag började gråta. Det kanske låter idiotiskt, men i mina ögon är det inte idiotiskt att gråta. Jag blir ledsen på ett bra sätt. Jag blir så berörd av hennes fina sätt och hennes personlighet. Hon var så fantastisk kvinna. Och så skulle hon sjunga då. Och jag lovar, jag fick gåshud. Hon sjöng ju som en gud . Och det sa ju juryn också, domarna där. De var ju helt överväldigade, och jag med. Och mina tårar, de bara rann. Det bara rann i mina ögon, jag kunde inte hejda mig. Och jag tyckte hon var så fin, den här kvinnan. Gud i himlen, vilken fin människa. Hennes barn och barnbarn, eller det var i kulisserna där. Den satt där och applåderade och anhöriga till henne då. Va? Och alltså, jag blir så rörd så det är inte klokt . Sånt här gör mig så varm och glad och hoppfull om mänskligheten, ska jag säga. Det är så fantastiskt att se alla de här talangerna. Alla är ju inte bra. Nej, det är de inte. Men det är så här. Man måste ju satsa för att man måste våga och satsa för att vinna någonting. Man kan inte bara sitta som jag gör nu med armarna i kors och hoppas på att någon ska ringa på telefonen och fråga: vill du vara med Talang eller? Vadå Talang? Jag har fan inga talanger. Jag har Talang och jag. Men jag fattar inte vad jag menar. Talang? Du menar inte pang pang? Nej, nej. Nej. Du menar inte pistolerna jag har? Nej. Det här är sådana där ursäkta, men jag tror jag fel då. Nej, men skämt åsido, alltså. De som ställer upp i Talang, de är ju fantastiskt duktiga, det måste jag säga. Det är många dolda begåvningar som går omkring här i landet som skulle komma fram. På många olika sätt. Men den här kvinnan och så flertalet som jag såg efter jag kom hem då. De var ju helt otroliga. Alltså. Ja, jag blev så jävla glad. Gud vad glad jag blev. Som jag sa, tårarna bara sprutar ansiktet på mig. Och jag är en väldigt känslomänniska. Jag har väldigt mycket känslor och visar också att jag har det. Jag är inte alls blyg eller rädd för att visa det. Och även han i juryn, det var en kille i juryn, det måste jag säga också. Det var ett gäng med rullstolsbundna människor. Det var en kille som hade suttit i rullstol sen födseln, sa han. Hans armar hade varit så här hela tiden, men nu hade han fått ut armarna så här mycket. Och de hade ju assistenter då, ju tjejer som då liksom dansade med de här killarna med rullstolen. Ja, alltså det var så gripande så det är inte klokt. Jag blev så tagen av det också, så det var något alldeles otroligt . Och han, den ene killen i juryn då, det domaren där. Ser väldigt bra ut den killen. Jag är inte bög, det är inte därför jag säger det. Jag kan tycka att den karl ser bra ut och snygg. Det kan jag tycka utan bara homosexuell.
Han grät. Han kunde inte hejda sig. Utan han bölade och grät. Och jag vill bara säga det. Att en människa som han då. Som sitter där och ska döma. Visar sina starka känslor. Vad han tycker och vad han känner. Jag tycker det är en begåvning som kanske inte alla har. Det är en begåvning att våga visa detta och visa att jag är ledsen. Jag är tagen av stunden. Fantastiskt fint tycker jag. Otroligt. Jag är precis likadan. Jag sitter här hemma på kvällarna ibland och ser program på tv. Vad det nu måste vara. Det kan vara julprogram eller vad som helst. Jag är hemt händer. Jag bölar som en... Ja, jag vet inte vad jag ska kalla det. Mina tårar bara porsar ner på kinderna. Sån är jag. Men motsatsen också. Jag kan också vara jävligt hård. Jag kan vara stenhård. Jag kan vara skittupp och hård. När det gäller. Men lika väl så kan jag vara motsatsen också. Som jag just har sagt. Så att det ena utesluter inte det andra. Men jag var bara tvungen och så berättade jag hem. Och då med min lilla docka Frida där, som hon höll på med den t-shirten. Alltså herregud, jag sa du ska få bli vice-sheriff så det är inga problem. Men du får gå kursen hos pappa först. Vapenhantering och allting sånt där, ingår i kursen. Jajamän. Ja pappa, det ska jag göra. Ja så jag, det får du faktiskt göra så blir det ingenting. Du får ingen sån tröja på dig. Nej, jag vet det. Ja, jag hoppas att du vet. Så nu har ni vet att jag har ju svart på vitt att jag har sagt till henne det, va? Okej, ni är mitt vittne. Mm. Ja, det var väl... det var väl det jag hade att säga just nu. Och sen önskar jag väl en fortsatt trevlig kväll. Skål på er, mina vänner. Hoppas kvällen har varit bra så här, far. Ja, jag menar så här långt alltså, far det var ju engelska det va, jag slank in mig ett ord där. Ja, man checkar till sig lite grann vet du, det var slänger sig med orden och så va. Det är language hit och language dit, ja. Ja, så är det. Men ni får ursäkta mig utan hatt och lite röftig frisyr, men det är inte det som betyder någonting. Det är ju ändamålet som skapar medel, eller vad säger man? Ja, ni fattar. I sig så innan jag behöver köra till. Kyling.